Första förlusten mot Varberg. Hur känns det laget nu? Svårt. Det var väldigt deppigt efter matchen, men det är en lång serie, så det är bara att blicka framåt. Så vi har liksom lagt det där bakom oss nu, så ge fokus på Ljungskile nu. Hur går man vidare efter en sån förlust? Nej, men Jimmy visar lite klipp, grejer vi gjorde mindre bra, grejer vi gjorde bra, och lära oss från våra bra grejer och sämre grejer och gå vidare bara. Det är långt, det är 30 matcher, så det här är bara en match i mängden. Vi har haft 5 segrar i rad inför Varberg. Fanns det någon risk att det var viss mättnadskänsla i laget då? Nej, absolut inte. Bara ännu mer hunger. Jag menar, vinna, det är det vi sliter här för varje dag, för att gå ut på plan och plocka 3 poäng. Och när man vinner, liksom, man får njuta av det här härliga, och så då blir vi bara ännu mer hungriga. Plump i protokollet tyvärr, men nu ska vi studsa på banan igen. En ny match på tisdag mot Ljungskile. Hur går tanken inför den matchen? Ja, idag har vi bara haft lite lugn träning, men imorgon det är då vi börjar tänka på den matchen rejält. Men känns som att det är en någorlunda lika motståndare, kanske lite mer spelförande. Så ja. Nej, men det ska bli liksom ännu en tuff match.